You have three elevators. Generic elevators at Aftonbladet. Newspaper. Not known when they are built. Going up to 13. Jag har varit jättemycket på media. Jaha. Jag, till exempel på er tidning. Asså? Så jag är här på besök för att filma hissen. Sänder på. Just a beautiful background on this wall here. Åka ner. Mm. I think they are built by ITQ. Sending up to the ground floor. Machines do one of those elevators. Just beautiful white light and DMG buttons. I've never seen those before. Only going to the ground floor. Som är den här Andreas Ulbing som är på tidningarna hela tiden. Jaså? Har du något kort då? Nej, men jag har fått till träde bland för av en journalist som är här. Men varför inte? Tack för det. Va? Varför inte ha utspritt en besöksbricka eller kort? Han är med oss. Ja, okej. Men jag vet. Nej, men vi måste. Well, that's it.